Notlagemeldung. Über dem Reichsgebiet befindet sich kein feindliches Flugzeug. Ich wiederhole, über dem Reichsgebiet befindet sich kein feindliches Flugzeug. Ende der Meldung. På hösten 1944 bombades Tyskland sönder allt mer. Befolkningen fick lyssna på trafikrapporter om bombflyget var på väg eller inte. Det svenska kompaniet var nu avskurna i Lettland. I de förbittrade striderna fann en svensk SS-soldat för gott att desertera från den meningslösa kampen och försökte på något sätt ta sig hem till Sverige. Det var Carl Olof Holm från Vittangi. Han var så kallad Sveaborgsman och tillhörde eliten av den svenska nazismen. Han tjänstgjorde vid Svenska kompaniet och hade Gösta Persson som chef. Gösta talade om för mig efter lång tid att han fick ett funkspruch, alltså ett telegram eller ett meddelande från fältgendarmeriet. En av hans mannar i hans kompani hade blivit omhändertagen av fältgendarmeriet. Och de övertog från och med nu vollen verantwortung. De övertog fulla ansvaret för Karl-Erik Holm. Och sen vet vi ingenting om den. Antingen skickades han på minröjning eller något annat himmelsfärdskommando, eller också hängdes han eller sköts. Holm var en av de tre svenskar som lyckönskades av Heinrich Himmler i Sennheim 1942. Nu hade han själv förts till slaktbänken av män i samma armé. Den enda överlevande av de tre deserterade också från det smutsiga kriget i Jugoslavien, men han benådades av Himmler personligen och åkte hem till Sverige. Striderna fortsatte. Bara några kilometer norr om Priekule låg en gång en by som hette Bunkas. Den finns inte längre på kartan, för den sköts helt sönder och samman under vintern 1944-45, men märkligt nog står ruinerna orörda kvar idag. Det svenska kompaniet hade byn som högkvarter, och faktiskt Gösta Perssons befälsbunker finns fortfarande kvar. Här låg svenska kompaniet på nyårsnatten, 5 månader innan krigsslutet, fortfarande hängivna att skapa tillräckligt med tid för det tredje riket att hinna uppfinna nya vapen och mobilisera reserver för nazismens seger. Men vid 12-slaget inträffar något ovanligt. På båda sidor av frontlinjen lägger man för en stund ner vapnen. De tråkade varandra för fiendesidans usla mat eller dåliga tobak. Ryssarna spelade musik och dansade kosackdans. Skrattsalvor rullade från båda håll i den frusna vinternatten. Det var ett märkligt fraterniserande som pågick. De hatiska striderna fick vila för ett ögonblick tills en eldgivning störde festligheterna och det bittra kriget började igen. Det hände ju till och med att de gick ut och bytte cigaretter och annat ute i Ingmansland. Då hade kriget pågått så länge så att hatet hade övertagits av någon typ av respekt. Episoden i Bunkas finns beskriven i en lika märklig som obskyr bok, Ragnarök, som gavs ut 1945 av pseudonymen Viking Jerk. Den handlar om den svenska SS-soldaten Erik Wallin. Wallin är den som personifierar synonymen Viking Jerk. Det är liksom hans berättelse i Fyllan och villan som har skrivits ner utav 2-3 bra pennor. Wallin, till höger på bilden, var övertygad nazist och boken är en fanatisk hyllning till svenska SS-soldater som stred för Hitler. Wallin och svenska kompaniet med chefen Gösta Persson hade uppdraget att strida till sista man i Lettland, men får den 20 januari en plötslig kontraorder. Hela division Nordland ska evakueras för att försvara det tredje riket på tysk mark.
Fyra dagar tidigare hade Hitler återvänt till Führerbunkern i Berlin för att leda den slutliga striden om huvudstaden. Om 3 månader skulle svenskarna ha retirerat ända in till bunkern. Den 25 januari skeppas de ut från den lettiska hamnstaden Libau, eller Liepāja som den heter idag. Tor Samuelsson hade ett halvår tidigare blivit sänd till Oslo. Han hade ingått i en 10-mannagrupp soldater som kallade sig Vikingarna, som i augusti 1941 lämnat Sverige för Waffen-SS med förhoppningen om att få strida för Finland mot Stalin. Tor blev sårad i Kaukasus 1942 och hade sedan dess varit på rehabilitering. På våren 1944 blev han sänd till Berlin för att få ett meddelande om att hans tjänster behövdes i Oslo. Tor, som hade lärt sig flytande norska och tyska, klev in på en av de mest ökända adresserna i Norge, Gestapos högkvarter på Victoria Terrasse. Han erbjöd tjänst hos SD, Sicherheitsdienst, säkerhetstjänsten, och accepterade. Och det var Abwehr, alltså kontraspionaget. Och då så sa han, då skulle jag skrivs in där och fick ut den här SD-uniformen. Ja, det är ju samma uniform var det ju, men bara ett annat märke på ärmen. Och den, men då så fick jag en, det var ridbyxor och stövlar. Och han sa, en var någon, han sa, nu ska jag utrusta det riktigt fint. Han plockade fram det bästa han hade och så får jag ändra granna stövlar. Och, så jag blev ju snyggare än officerarna som var där nästan. Jag fick pengar och kuponger och köpte kostym och kläder, skjortor och ja, civila kläder. Fick jag köpa i Oslo då. Fick jag ut kuponger och pengar. Varför fick du det? Jo, ja, för jag skulle vara civil, vet du. Jag skulle gå civil. Men alltså, det för dem, men det var alltså, jag officiellt var ju som tolk på SD eller SIPO, säkerhetspolisen. Det var alla som trodde det, att som var där och tjänstgjorde där. Det var chefen alltså, visste ju det, han i Oslo, i Oslo där i Hapsjönfjuren eller Haberstrå i Fredrikstad, som var chef för Östfold-distriktet. De visste ju det. Men andra visste bara att jag var tolk. Så det officiellt gick det under beteckning tjänsten, var det tjänstgjorde du som tolk? Ja. I själva verket jobbar för kontraspionaget. Mm. Men ditt jobb, det var samla information. Information och ja, sånt där och så, ja. Vad var det för slags information? Ja, det var allt, kan man säga. Var det med militär? Ja, eller vad som stämningar och ja, och vad folk sa och ja. Och sen var det var lite, de var ju oroliga för tyskarna började ju själva sticka iväg över till Sverige väldigt mycket. Det hände ju rätt som det var, att sådana som låg stationerade där. Så de var väl det de ville se, så att inte det, om det hände något. Men ditt jobb var som en fisk i vatten, ute bland folk, lyssna, ja, rapportera, ja, stämningar, militära uppgifter fick tag på, ja, tyska som skulle desertera. Ja. Det var den typen av information. Ja, ja, det var som det sattes ihop sedan. Med alla andra, vet du, som det är pusselbitarna de liksom plockar ihop.